Tjena. Jag är vuxen mannen. Blockar 2022. Gärna mässa. Nu har jag startat med min YouTube-kanal. Ja. Idag är måndag. Datum är 9 maj. Idag. Det började säga om det. Jag har nu mina YouTube-prenumeranter. Det är jag såg om GT Studio-appen där. Jag såg 426 har såg om där med i appen där. Just det. Det är så enkelt okej för mig. Det är jättebra. Ja. Och jag är väldigt så mycket glädje och glad. Och ett till. Jag älskar som en prenumerare för er. Jag gör precis som Nils har det också. Där på videon. Det. Ja. Jag älskar YouTube-vänner och ett till de gör. De älskar mina videor också. Och det är också med. Jag är bäst också. Jag också är bra på låtar och vloggar eller det också. Jag är bra på just det. Det också. Jag är bäst YouTube-en killen. Det är jag. Ja. Det också. Jag är bäst också. Bra på YouTube-en. Killen, det är jag. Ja. Jag älskar några nya tjejer istället. För mig. Ja. Och för gamla. Och ett till. Jag älskar som en gamla tjej. Som heter Matilda bara. Ja. Bara sån. Ja. Det är bra. Jag har lovat med er bestis med Nils. Just det. Bara sån men inget mer. Just det. Och ett till. Jag älskar som är bra mina YouTube vänner om skulle ni med älska som min videos då får jag massor prenumeranter ni kan få göra om mina YouTube-prenumerater som ni älskar mina videos jättemycket om det. Då fick jag massor nya prenumerater som kommer göra. Det är bra. Ja. Och ett till. Prenumerera också.
Prenumerera också på min YouTube-kanal. Det också. Och till likea och gilla här videon. Och tumme upp om det här videon. Det också. Massor av tumme upp och massor av kommentarer, vänner, svar också, snälla. Ja, tack. Jag måste, de ska få, alla ska svara med svar på kommentarer till mig. Ja, tack. Jag behöver det. Jag behöver mig, snälla. Om det är kommentarer. Jag köper över kommentarer. Alla ska svara till mig då. Snälla. På min YouTube-studion. Och till YouTube-studion också. Vad kan ni vill göra? Ja. Det är bra. Sök på min timmes vlogg. 2022. Och till. För min gamla tjej som heter Matilda och det också. Men sök på henne också. Ja. Sök på hennes också. Och det är Tildas vlogg. Sök och det är 22 till också med. Ja. Alltså jag har inte gjort något Matilda. Alltså jag har inte gjort något jag. Jag är alltid bara så snäll kille. Min mamma Kit, hon skrivit till mig. Minnade det till mig. Men hon sa då. Jag vill träffa min goa kille, det är jag. Ja. Det är älskar som bara min familj för alltid. Istället för mig. Mina familjer, de har lovat det om ska vara med tillbaka tjejen. De har lovat det också. Ja. Det kanske det. Kanske det var det. Ja, vi får se. Vi får se hur som är säkert är nya tjejer eller ska jag gamla eller ska jag tillbaka tjejer. Ja. Vi får se. Vi får se hur de får se hur de säger. Ja, det är jättebra idé. Det är bra. Ja. Nu blir det kväll nu. Men efter här videon då ska du köra med YouTube musik låt ska jag köra. Just det. Vi ses vi ses där YouTube vänner där på min YouTube musik låtar till och det också. Det är bara för idag istället. Ja. Och ett till lite senare också. Det är bra. Det ska vara två låtar till på min YouTube hemsida. Ja. Det är bra. Vi ses där. Jag älskar som mina bästa favoriter
Lilla favorit. Lilla favoriter. Nya tjejer som jag älskar. Det är jättemycket för mig. Och för gamla tjejer också. Jag gillar mest jag gillar. Och ett till. Lilla killar också jag älskar mest också. Det är bra. Vi ses där i YouTube, vänner. Och, ja just det. Lacka och hjärta till också till mig. Glöm inte till heller. Och ny prenumeranter också. Ja just det. Ni ville för jättegärna gå till vänta. Jag måste dricka vatten. Är det? Ja. Så känt det vatten. Ja, just det. Jo, fortsätt så uppåt prenumeranter. Gå till vidare uppåt. Alltid det står kvar till uppåt snälla. Ja, tack. Jag måste börja gilla er jättemycket. Min eget beslut om er. Ja, det är bra. Nu måste ni också kan lova mig också om det. Jättemycket när ni ska också lova mig. Jag lovar tillbaka till er också. Det är bra. Så, och ett till. Lägg till kanallistan med mig och ett till. Matilda också. Ja, jag vill inte vara vänner. Jag vill inte vara vän med henne. Nej tack. Nu måste jag säga det igen. Nu skulle jag fråga mer igen. Det är bara en sak. Inget mer. Nej. Jo. Jag vill inte vara vän. Jag vill inte vara vänner. Med henne. Matilda mer. Nej tack. Och därför. Jag saknar som min flickvän istället för mig. Ja. Det mest jag. Det här min som man valde just nu. Jag valde som saknar som min flickvän för alltid den goda tjejen tillbaka. Tillbaka tjejen. Det jag gillar med. Med mera tjejer som jag glad på. Jättemycket. Jag är alltid glad med dig, Martina. Och jag finns för dig. Ja, du kommer hem på torsdagen, Martina. Då måste jag och Rebecca, personalen, Kruppestad personal, vi ska måste prata lite om vilken ska vara med tillbaka killen eller ska fram ny killen. Ja. Här måste jag bestämma också. Det också. Det är bra. Ja.
Nu måste jag filma mera tillbaka tjejen. Nu ska jag göra om det. Det ska jag flocka om det. Tillbaka tjejen som jag saknar. Min favorit. Jag älskar som bara alltid flickvän istället för mig. Man är inte vänner. Jag struntade vänner om henne. Ja tack. Jag ville bara flickvän. Bara flickvän istället för mig. Jag är mest jag gillar på. Jättemycket. Bara om det. Men inget mer. Bara flickvän som jag kan sakna på. Ja tack. Ja, idag är måndag. Jag var nere igen. Det också. Imorgon på tisdag. Det är samma sak. Nere också. Tisdag nere. Onsdag nere. Det också. På torsdag då kommer jag ner upp. Nu ska jag göra om det. Ja. Ner upp. Det ska jag göra på i torsdagen. Det ska jag göra. Om det. Massor gånger upp ner. Det ska jag göra på torsdagen. Men inte på onsdag. Då blir det tisdag nere. Onsdag nere. Det också. Jättemycket nere på tisdagen och onsdag. Och det också ska jag göra. Ja. Jag måste göra det. Alltid stå kvar nere på tisdag och ett till. Jag är alltid bara kvar på onsdag också. Nere. Det är också om det. Ja. Rebecka 2. Jag är mycket ledsen. Mera på tisdag och onsdag också. Ska jag göra om det. Ja. Därför att jag saknar som tillbaka flickvänner till. Det är det jag menar det om det. Ja. Bytt namn till min pojkvän till Instagram. Det ska du göra, Martina Snell. Och till Facebook sida. Det ska du också bytt namn till Timmy på kväll, kan du fixa det snäll om det, men säg inte men. Säg inte men. Kör på med Timmy på kväll, Facebook-sida och ett till Instagram. Timmy på kväll står kvar. Rebecka 2 står kvar alltid. Står kvar om det är snäll. Ja tack. Jag kan lova dig, Martina, och ett till. Martina också lovar mig också tillbaka om det. Ja. Martina
Matilda också lova mig. Jag kan också lova till dig, Matilda, tillbaka till också. Ja, gör det bara snäll, Matilda. På torsdag kommer du hem då. Gör det bara snäll. Ja, tack. Men inte, det ska inte ändra med det här fram killen. Nej, tack. Nu måste Matilda, nu måste du ska använda tillbaka killen på kvän till jag som heter Timmy. Kan du fixa det? Bara du kan fixa det, snäll. Gör det bara, snäll. Inte fram, men inte filma inte fram nu, killen. Nej, tack. Nu måste du filma om mig istället. Tillbaka killen ska du göra, Matilda. Du filma, kan du snäll filma om mig bara på kvällen istället. Ja, man är inte fram ny killen. Nej, tack. Nu måste du ska filma alltid tillbaka killen. Det är jag. Ja. Timmy Facebook-sida på kvän och Instagram. Timmy på kvän till också. Kan du fixa det på torsdag? Gör det bara snäll. Säg inte men. Säg inte men. Matilda, snälla. Du är söt nog sen. Matilda. Du behövs inte filma fram nya killen. Du måste filma om mig istället. Jag är bra killen. Jag är jättebra om det. Ja. Så, och vi ses i där YouTube låt till också. Två låtar till. Ja, så. Puss och kram. Hej. Filma om mig istället, Matilda. Inte fram nu, killen, snäll. Nej, tack. Du Matilda, du behövs inte filma fram killen. Nej, du måste filma mera tillbaka killen på kvän, Timmy. Det är för alltid hur du ska göra det om det. Ja, tack. Inte. Men inte fram. Nej, du måste använda alltid tillbaka filmen tillbaka killen, snälla, för alltid. Nu måste du spara dina videos till tillbaka killen i YouTube videon och Instagram live och ett till vanlig Instagram film, det också spara. Vanlig Instagram. Vanlig Instagram på kväll Timmy och ett till Instagram live video på kväll Timmy till också. Och ett till Facebook också.
snäll. Gör det bara snäll, Martina. Säg inte men. Bara om det. Bara det. Men inte fram. Men inte fram med killen. Men inte fram med killen. Det ska vara alltid tillbaka killen på kvällen istället. Timmy. 8 stycken Timmy på kvällen kan du ska göra för alltid. Dina videos snälla. Ja tack. Filma inte på Niklas snälla. Nej tack. Filma till på morgon och mig istället. Ja. 8 stycken. Vänta, jag måste dricka vatten först. Timmy på kväll kan du ska göra det. Men inte fram ny killen. Du ska filma 8 stycken video. 8 stycken dina på kväll Timmys video istället. Du ska göra det för alltid. Du spara. Måste du spara 8 stycken Timmys pojkvän videos snälla. Ja tack. Jag behöver det. Jag måste ha koll på dig, Matilda, om det här videos snälla. Ja tack. För alltid jag koll på dig, Martina. Måste du ska vara så snäll med mig om det. För alltid vara snäll mot mig och ett till. Jag har inte gjort någonting med mig. Jag har inte gjort något. Nej. Nu måste du filma 8 stycken Timmys pojkvän videokanal och Instagram live och vanligt Instagram också snälla. Och bytt namn Timmy pojkvän Facebook och Instagram och Timmys och Timmy pojkvän Instagram namn. Du ska göra. Ja, så. Ciao. Ciao. Ciao.